så har det blivit dags för lucka nummer 14. Och den är på grund av yttre omständigheter en dag försenad. Men jag hoppas att ni har överseende med det. Vi ska se, här har vi lucka nummer 14 som vi har lokaliserat hit ner. Och den är otroligt hård att få upp. Oj, oj, oj. Här ska vi se. Vi har igen sådana kulor och den här gången är det vindstyrka 12 som gäller. Det är ju nästan en 15 så jag tror att det kommer att bli en käftsmäll igen. Och som vanligt, se om vi kan få någon skärpa på den där idag då, om det går. Hallå? Hallå? Nej. På något vis så hittar kameran mitt ansikte bakom den här. Om jag gör så här då. Då kanske den syns. Ja. Samma kula i alla fall. Så då kör vi. Samma lakritschokladvariant här. Som tidigare. Och ja, den här sätter sig ju i överkant på tungan. Alltså jag undrar om det inte är så här att, att det handlar lite grann om hur man äter. För var någonstans i munnen som själva chilismaken fastnar. Just nu ligger det liksom i mitten på tungan. Kanske beroende på att jag har då sugit mestadels där. Ja. Än så länge är ganska förhållandevis i alla fall då mild. Jag bränner ganska bra i ska man säga, tungspetsen verkar som man har någon typ av chilisensor eller vad man ska säga, smaklökarna för chili är där. Vad är det man har? Sött, surt, beskt, umami, salt och uppenbarligen chili också. Nej men här var verkligen. Det var inte mycket fart i den här. Jag är väldigt förvånad. Jag har fått gissa, det är säkert en sexa kanske. Ja, jag är så stark. Jag biter nu. Jag ser om det blir någon skillnad. Stark, ja. Men inte alls. Nej, inte alls farligt. Så uppenbarligen är det. Det är någonting som gör att att det ibland slår väldigt hårt. Jag undrar vad det kan vara. Kan det vara sinnesstämning? Kanske kan vara hur man äter de här. Men den här var, ja, ska man säga, lite. Om man ska jämföra det med någonting. Kanske en ja, man ska säga en chili dressing på någon lite mer så här snofsig hamburgeria i Stockholm där. Ja, det är lite liksom, det är fart men det är verkligen inte obehagligt utan ganska, ja, ganska god ändå får man säga. Så lucka nummer 14 avklarad. Vi får se om det blir värre eller sämre nästa gång.